Hej! Yes. Göteborg! Välkomna till Götlaborg, det var roligt detta då! Har inte varit här på 35-40 år någonting sånt. Kul att vara tillbaks! Ja. Det har inte hänt någonting sen jag var här sist. Ja, och ni har överdragit varenda sån här skämtdialekter. Vi har många grejer kvar. Ja, vi har hela resan ner. Batteriet är laddat. Ja, vi är här i Göteborg och vi ska dricka lite bärs. Gå runt, titta på lite olika ställen. Lite restauranger, lite vad vi hittar och vad vi kan rekommendera. Och se lite vad de har för spännande utbud. Lite spännande drinkar tänkte vi. Ja. Kommer ni på något så hör av er. Telefon, chatt, mail. Vi kan det. Vi kommer ju vara hemma igen när de ser det här. Nej, det här lägger vi ut direkt. Hur tänkte du nu? Ja, det här, vi kör live. Det är inte live. Nästan live. Live on tape. Live on tape. Vi har ingen tape. Har du en tape? Med idag? Nej, tråd. Nej, tråd är alltid bra. Herregud. Ja, vi ska till Gyllene Prag. Och sen så ska vi till Over Steampunk. Steampunk, kanske titta in på Brewdog. Ja. Vi skulle ju till ölstudio, men det är stängt idag för det är röd dag. Ja, precis. Det vart ju röd dag och vi skulle till systemet. Det får man ju inte i Sverige. Nej. Tråkigt, men vi kör den då. Ja, men så är det. Och vad ska vi se fram emot att testa på Gyllene Prag då? Tankar. Och du vill att vi ska till Steampunk för att... Det är lite roliga drinkar som bubblar och delar. Det har sett väldigt roligt ut på bild så jag tänkte det kan vara roligt att prova och visa. Det var bra ginställe också. Nice. Testa lite olika ginsorter. Sen hört mycket bra om Ölrepubliken också så du kan kanske titta in där en sväng. Ja, vi har ju 8 timmar på oss nu. Ja. Så det är bara att köra. Men vi slänger ut den här direkt så kan ju folk kommentera i videon. Ja, du tänkte på att vi ska slänga ut den. Ja, så jag tänker... Så det blir sagt hela tiden. Live, men... On tape. Okay. Ish. Så det är inte 100% live, men inom 20 minuter så är den uppe. Det är mest för att vi inte orkar läsa chatt medan vi håller på och tramsar. Ja, vi har ingen laptop eller något sånt med oss. Så det är lite svårt att fokusera på chatt och så. Yes. Men lämna gärna kommentarer om det är någonting ni vill att vi ska titta in på. Så hörs vi senare. På Gyllene Prag. På återseende. Ja. Jag måste dricka snällare. Du får säga till när ni känner er redo för mat och sådär. Vad rekommenderar du? Är det första gången ni är här eller? Ja. Och hur hungriga är ni nu då? Är ni lite runt? Det beror på hur länge vi väntar. Ostarna här är vi ju kända för. Panerad ost. Med stekt potatis, råkostad tartarsås. Eller schnitzlarna är ju väldigt omtyckt också. Dubbelschnitzeln där. Har vi gjort som en liten boll nästan. Ungefär där så kommer det smält ost och så det skinkar. Så den kan jag rekommendera också. Så de två kanske främst. Men det finns inget rätt, inget fel. Men ostarna och schnitzlarna, det är de vi säljer mest av. Nu, så att. Hur lång tid tar det ungefär? Det beror på, nu kommer en massa folk samtidigt så beror det på lite hur folk beställer och vad de beställer. Men, jag tyckte om vi kommer nog sitta här en timme. Men tar du lite lunch? Men det gör vi. Så säger ni till. Jättebra. Är det någon i det här? Schnitzel går det Du spelar till. Är man ölsugen så brukar jag rekommendera pilsner och öl såklart. Nu har vi tankarna här. Det är säkerhetslager och färskt dessutom. Än så länge väldigt trevligt ställe. Tycker jag. Manne, du får väl sticka fram näsan så de ser att du finns. Men vi ligger inte på plats. Ser du har lite skum här också. Skumgott. Nej, men vi är på Gyllene Prag i Göteborg. Och vi provar lite olika server och pilsner och quest. Och nu är ni ju här Ja, precis. Prag och lördag och lite så. Så vi började med... vad heter den nu då? Den som vi började med. Mjölk. Den heter nästan som mjölk. Den finns på första sidan där på upphämningssätt. Mjölkig. Ja, mjölk. Sen blir det en stor galopp och sen en len. En snut.
50-50. Snyter sig i glaset. Man tänker att bara skum funkar det, men det sjunker ner och blir ganska mycket. Ja, nu när vi fick in glasen så var det ju ner hit. Alltså ölen. Och sen var det bara skumresten. Det är skumt det där. Men har ni bestämt er vad ni ska äta eller? Ja, jag är lite så med att det lutar nog lite åt den här 3 korvar. Jag tycker den... 3 korvar? Eller 3 skärk kanske. Ja, 3 skärken tyckte jag lät spännande. Ja, det var lite svårt. Men annars är en schnitzel är ju aldrig fel. Nej. Problemet är att man blir lite mätt av allt skum. Ja, jo. Så... Vi kanske tar en chivapchichi. Ja, det är också väldigt gott. Ja, det är gott. Ugnsbakad paprika, det är ju fan brutalt gott också. Ja. Ska vi stänga av och sen så får vi fundera lite igen? Det vi kan göra egentligen tänkte jag, vi kan förklara vad det är speciellt med tankar. Med tankar? Vad är tanken med det? Ja. Jag vet inte. Att den kommer direkt från Prag utan att ha varit i kontakt med syre förrän den kommer i vårt glas. Ja, precis. Och den är ju ett eget system som just Urquell har. Det är ett helt slutet system. Så att färskare öl är ju svårt att få tag på. Och just här på Gyllene Prag som vi är, då kom det här fatet igår. Så fredagar så sätter de på ett nytt fat. Så att det var lite utstuderat att vara här idag. Ja, helt rätt. Men vi ska väl fundera med lite mat och dricka lite bärs. Så kanske vi kommer tillbaka med en ny upphällning om en liten stund. Hej! Tillbaks! Mitt i maten. Precis kommit in här. Av en råbiff. Jag visar här. Jag har en stor plocktallrik här med kött och grejer. Det rör sig vildsvinskorv. Det var riktigt gott. Lite så här, kanske du kommer in lite bättre där. Vem jag? Bättre ljus. Fick jag väl med på bild? Alltid svårt att filma i motljus. Ja. Ja, men vad är den här nu? Och snyt? Ja, precis. Ja, fräst ut ur kran bara. En knyck. Och vad innebär det? 50% skum, 50% bärs från början. Ja. Ja, man ser ju. Mycket skum. Ja. Mycket smak. Ja, men det. Den här hade mycket smak. Men vad var det andra namnet? En halv galopp. En stor galopp. En stor galopp. Stor galopp. Ja. Egentligen skulle det nästan vita. En galopp brukar ju normalt bara vara en vinglas. Titta lite så här. Så gör vi där. Och över här. Ser ni? Ja. Det var riktigt gott. Jag tänker att vi äter upp och sen så summerar vi lite sen när vi tar in det stora sen. Ja, eller om vi summerar efter vi gått härifrån. Jag tror det var mycket folk här nu. Vi får se. Populärt ställe. Ja. Då är vi tillbaka. Ja. Han sa precis shurunk. Han beskrev grisknä. Grisknä. Eller gris med knä. Shurunk. Det är det vi har lärt Man oss. får ett stort jävla grisknä. Och sen så kommer ju alla tillbehören runt omkring med sauerkraut och knödel och dijonsenap och riven peppar och... Fan, vi gjorde ordentligt lätt. Jag tror att vi inte tog en sån idag. Ja. Nej, vi vart ju mätta ändå. Ja,
Dessutom så förvarnar de i menyn att deras knän är deras grisknän, ska vi säga. Det är deras knän, så. Det som är på menyn. Det räcker till 2 personer. Jag kan också säga att är man igång och kör en hel del bärs så tar det lite snurr. Joel, du har ju hittat någonting som du och jag hittade också. Deras egna bryggeri. Ja, Maria Trilsk. Maria Trilsk, ja. Rätt trevlig. Just nu, de har bara 2 öl. Ingen som ser på det här avståndet. Nej. Går in och tittar. Där har ni Maria Trilsk. Det är alltså ett eget bryggeri. Man får fråga vad de har för tillfället. Och just nu så har de en IPA. Den var rätt trevlig. Du har redan hinkat i det. Ja, nu kommer det ju grand final. Kommer det ju riktigt. Nu kan vi fram här igen. Så. Då var det här. Kan vi få med tillbaka. Tackar. Det här är alltså den stora anledningen till den här tanköl. Jag fick en sån här 50-50 igen. Ja, det är ju förra gången. Vad är det mustaschen för? Det är som grädde. Ja, men det är gott. Det är friskt och trevligt och väldigt gott så här efter maten faktiskt. Ja. Det är väldigt annorlunda. Vi tog ju också in kycklingvingar. Väldigt gott. Kan dyka upp fler gånger idag. Kanske. Jag insåg att jag klarar inte av kryddstarkt lika bra längre. Jag vet inte varför. Kan vara. Vi får se. Det är ju också mycket man har ätit på sista tiden. Och så där. Ja, fair enough. Den är ung, det är ju bara 1:15. Jag vill gått en bil. Ja. Vi hade tänkt gå till ett specifikt ställe direkt, men vi bestämde oss nog för att ta ett litet annat stopp på vägen. Ska ta en annan sväng. Hitta en liten grej, en avstickare. Ja. Sidospår som är så bra på. Så kan det bli. Ja. Vi kör ju, jag och Joel använde ju en del Antap. Ja. Och upptäckte att det fanns faktiskt ett litet mini-gastropub här. Bara några hundra meter. Ja, några 100 meter härifrån. Så tänkte vi hoppar in dit och kör också. Kör lite grann och provar. Ja, men de hade lite på tappen. Som vi provar. Det är spännande. Vi är här nere under All In Beer Week, eller när de har All In Beer Fest. Ja, just den Hansson nu, ja. Så att men vi ska inte dit. Nej, inte den här gången. Nej. Inte så det planerat. Men däremot så har de ganska mycket öl som har kommit ut i omlopp här omkring. Så att det finns mycket på krogen också. Ja. När var det de började? Var det torsdags? Den började igår. Men de hade mycket tap takeovers. All In Beer Fest var ju igår och idag. Ja. Ja, men då var det tap takeovers som började, eller har varit under veckan. Ja, men jag tänker att vi gör en liten summering och eller, egentligen bara en skål och sen så säger vi hörs senare eller ses igen. Ja, ses på nästa ställe. Skål! Skål! Jaha. Oj, nu vart det en närmare bild. Vart en lite närmare bild. Jaha, vi sitter här och myser. Ja. Fortsättade vårt Göteborgsäventyr. Ja, vi sitter nu på station Linné, på Linnéplatsen. Ja. Ja. Och det här var ju vårt extra stopp som vi... Ja, vi hittar här utan bara... Ja. Vi hittar här på Antapt och därför kände vi att vi var tvungna att komma hit. Och där hade de dessutom ett av våra favoritbrygger, åtminstone våra. Sudden Death. Ja. Så har vi tar upp den här. Ett varsin. Riklig humlejuice. Ja, det här är 3 olika, men de ser inte lika olika ut. Nej, men de ser likadana ut, men de är olika. Det här är ju aprikossaft. Det är inte öl egentligen. Det här var god. Den där behöver inte ta, den smakar inte så bra, tror jag. Den smakade bra. Den här var vidrig. Den häller vi ut.
Ja, nu byter vi glas här. Den här var nog bäst. Jag sa att jag skulle hälla ut den. Fruktansvärt otäck. Men nu ska vi inte blanda glasen, så håller ordning på siffrorna här. För den där var... Och den som stod där? Nej, den där stod här. Nej. Jo. Det var inte det? Nej. Det här är glasen står rätt. Förutom det här lilla färgpaketet som vi hittade på. Som var en Berliner Weiss på över 9%. Ja. Och det var... vad heter den nu igen? Vad heter den igen? Ja, den hade lite speciellt. Men den ska inte vara så svår att särskilja från de andra. Annorlunda. Ja. Men ska vi försöka lägga till? Vi kan inte göra det nu när vi är i Göteborg. Men sen när vi redigerar det här hemma så kan vi lägga till en bild på GPSen. Eller kartan vart vi är. Absolut, men ta en screenshot på den då. Ja. Eller så tar vi det sen, för att min GPS är ju visar vart jag är någonstans. Ja, det är en nearby där. Vi är vid Brommaplan i Stockholm. Ja. Din GPS är trasig där. Fredo Fox heter de, eller Fredo Fox. Defy Gravity. Den här. Ja. Hur mycket procent har du din öl? Procent? På torsdag? Vinter Stockholm. Just nu? Nej. Nej, din GPS är det, men inte vi. Vi är här i Göteborg. Det var åtminstone i Stockholm på vägen hit. Ja, jo, fine, fair enough. Liten rolig grej är att det är ju som sagt, som vi nämnde tidigare också, All In Beer Week. Ja. Så att om en liten stund vi ska sitta och smaka lite på de här. Sen tänkte vi faktiskt passa på att fråga några som sitter här borta. För vi sprang faktiskt på Frau Gruber. Som vi har nämnt i tidigare avsnitt. Ja, alltså hur stor är den chansen? Det är inte så stor. Och för att vara frau. Och de serverar för fullt här. Ja, du kör på som bara den. Ja, men jättetrevligt ställe, jättefint, alltså inredningen är otrolig här. Ja, men väldigt trevligt ställe, bra utbud. Av lite bilder. Ja, vi kommer att smattra in lite bilder. Vi tar lite, inte så mycket kamerasvep, mer som stillbilds... ett collage. Ja, men precis. Vi vill vara lite försiktiga med att fota restaurangkunder så. För det är inte alls vill vara med på YouTube eller bilder. Vi vet ju inte vem som är ihop med vem på riktigt och vem de är här med egentligen. Så det är sådana pinsamma saker som kan uppstå. Du var tvungen att dra det till sin spets på det sättet. Nej, men vi dömer ingen för någonting. Nej. Utan diskussion är en hederssak. Ja, absolut. Nej, men så... Jag har varit slagen av hur fräscht det är inne. Det är jättefräscht. Jo, men det var sådär. Och det är det som jag kan tycka är just med Untapped. Att speciellt när en stad som Göteborg som har flera sådana här venues, verified venues som liksom är kopplade till Untapped, så man kan se utbudet från ett avstånd och man kan se om de har kopplat på någonting, och man kan också få lite tips om man är helt ny i stan som vi. Ja. Och på det sättet så får vi ju en superb... Linnésstadens bryggeri. Jaså? Kan ni testa den också? Det ska vi, du kommer lite gratis här så... Det här var inte dum på något sätt. Lite samma färg och ton, samma... Väldigt frisk, trevlig, lite klassisk IPA. De här är ju väldigt mer humlejuice. Ja, lite sockerplastdoft, men... Smaka ska du se, det är klassisk IPA. Ja. Men väldigt frisk smak i den. Ja. Och som sagt, vi gled in här, ställde lite frågor, tog upp en beställning, superb service ska vi säga också. Oh ja. Jättehjälpsamma, jättetrevliga. Och sen, bjuda på den här. Tack så mycket, jättesnällt, jättetrevligt. Och inte smakis tackar man aldrig nej till. Ja. Vi kanske nästan, du kan ju dra ett foto på de här som vi dricker nu så... Ja. Men vad mer kan vi säga om den här ändå? Ja, men jag tänkte på till Insta så kan vi lägga upp den direkt.
Vad mer kan vi säga om den här? Jag tycker den var jättefräsch. Bra humlesmak, alltså bra beska. Den har ju humlebeska, men den är inte riktigt lika fruktig som en... Som en humlejuice, nej, absolut inte. Men en klassisk IPA. Grumlig är den ju. Ja, det är helt klart hazy. Det är ju svårt att försöka dölja. Oh ja. Man ser att den är hazy. Men man ser inte igenom överhuvudtaget. Nej. Men ja, roligt och lokalt och mindre, så det tycker vi om. Ja. Kul. Ge er ut och experimentera. Alla bryggerier tycker vi är roligt. Ja, men det är kul. Man kan hitta de här små vattenhålen i staden. Fast om man inte varit i en stad tidigare. Har man en app som hjälper till att hitta dem. Känner man någon i stan som kan hjälpa till. Eller prata med de lokala krögarna. Ja. Vilka ställen brukar du hänga på när ni har stängt? Ja. Och det är också just det här att som till exempel Untapped. Är det så att du inte känner någon i stan, gå in på appen och kolla vart finns det? Vad finns det? Jag har hittat ställen när jag har varit i Grekland, när jag har varit i Spanien som jag kunnat leta rätt på via appen, att se okej, där är adressen, där vet jag att det finns lite annorlunda bärs. Ja. Så skitroligt och full pott skulle jag säga. Ja. Alltså är ni i Göteborg så åk hit. Vi är helt klart värd. Fantastiskt trevlig lokal. Ja, ni får se lite foton. Så... Vi går runt och smygfotar lite sen. Jajamän. Skål. Ha det bra. Hej. Det är så här, skål. So we're back. And now we're sitting with a guy from Frau Gruber. Yes, Frau Gruber, yeah. Thanks for having me, guys. Cheers. Yeah, and thank you for being available for a small period of time. No worries, yeah. Thanks for having me. So you're here for All In Brew Fest? Yes, I've been touring around Stockholm and a little of Sweden, Norrköping, to visit some clients. Yeah. And we been invited by Pell and the guys from the All In Festival to come and pour. And yesterday we had a good 2 sessions. Yeah. Met some nice people and had a good time, and doing a bit of a recovery now with you guys here on the table, as you can see. And trying to hit up the only 9%. So only 9%. And hit the last session for this afternoon in a couple of hours. Yeah. So what's his name though? Yeah, you can introduce yourself. To the listeners. Yeah. Hi guys. My name is Stefan. I'm from Frau Gruber Brewing. We are a small family brewery in the heart of Bavaria, and I do look after the international sales for the brand. And so. Yeah, and how have you found Sweden when it comes to beer and your products? Yeah, as I did before, we're always loving to come back here because Swedish beer fans, beer lovers, they're so open-minded and try the beers and give honest feedback, which we like. I mean, that's what you like as a brewer or like as a brewery, to get real feedback. That's why we like to attend on festivals, because we can have a one-on-one or one-on-two conversation with the people and get straight away the feedback about the beers. But all in all, it's fantastic. I mean, like the varieties when you get into pubs or like restaurants and bars, you don't see that very much around the world. So Scandinavia or Sweden is well known for it. I think Germany, we are getting there, but very slow, so we're trailing behind. But it's good to see, like even if we're here sitting at Station Linné, like you have like more than 15 taps and huge variety on different spirits and good food. So that's what's all about beer, like sharing beer and then maybe even comparing it with some nice food. So that's what you guys are very professional in, like here in Sweden. Have you tried any good Swedish beers? Yes, I have. I like the beers from Stick Buckets. It's very nice. The 10 Hands. 10 Hands Stout was one of my last 2 ones last night. We actually just agreed last night to do a collaboration, so that should be nice.
And from the boys from Malmö, like I had the banana liqueur, like the mead. banana mead. Yeah, there was. I liked it. I like stuff like this. It was very well presented, like with all the bananas and the 2 bottles they had for their promotion, and yeah, so good stuff. Yeah. Are you a fan of mead and other types of drinks? I like sweet stuff. Definitely, like for me personally, like we haven't done anything like this in the brewery, but there's a lot of crazy people in Europe or in Germany. They're doing meat stuff, so we tried a few. But this from the Malmo boys, they were quite nice yesterday. Do you have any brewing coming on? Any new beers coming out? Hitting the market soon? Yes, we are Frau, I guess we were well known for the hoppy stuff, the pale ales, doubles, tripas, and we will actually come out by the end of this month with some pastry sours. Oh. So we are moving on to the dark side, to the dark months, and trying let's see. Don't be too hard on us with our first, the beginning of the stout area, yeah, for sure. But it's gonna be it's gonna be like the Shikarato, the banana split, and soon the Apfelstrudel stout as well. So yeah. Are you going back to the classic styles any certain time soon, like the Helles? Like I really love their 24/7, their Helles that they made here. So are you going back to any classic styles? Yeah, we got a huge portfolio. Like we always bringing in new beers and coming back with the older ones. Oh. And our Helles, the 24/7 you liked so much. And recently, like this year, we started to do a Pilsner as well. So we have the traditional styles, and I'm traveling a lot since we can again since May, and hearing people really requesting traditional styles like Helles or dry hop lagers or Pilsners. So we actually bringing out a fresh hop Pilsner, our ones, and we did a collab with Omnipollo. So this is coming out as well. And our Helles 24/7, it's always in the portfolio, but as we are a very small brew house, and always is fermentation or storing capacity is always rare, so we don't have always the stock available. When it's sold out, it's sold out. But it's coming. November it's gonna be exciting. November, December, pastry stouts, pilsners, fresh hop pilsners, lagers, so the whole variety, and of course triple IPAs and double IPAs, of course. Yeah. I know that you need to go soon, but I just want to ask you: do you have a brew pub in your near your brewery, or a local pub that serves all your beer? At the brewery, we don't. No, we don't. Okay. Is it not common in Germany, or is it not common? It is common, if you have the space. Yeah. Okay. But our setup, we are a bit in the countryside. Yeah. So it's just for the production, and when people come to visit, we some friends or other brewers, they can have a look around. But we are looking at different premises and maybe moving in a couple of years' time. Yeah. And if you find the right space, then definitely it's a must to have a Frau Gruber brew pub. So. And hopefully you guys come and visit then. Natürlich, das ist kein Problem. Sehr gut. Wenn es fertig ist, dann komme ich. Okay. Das ist kein Problem. Sehr gut, ja. Gutes Deutsch. Besser als mein Schwedisch. Cheers. Ja, cheers. Let's go. Skål. Prost. Det kan inte gå där. Så. Till en Steampunk Bar. Ja! Hej! Nu är vi på Steampunk Bar. Och här så dricker man kemikalier. Här bubblar det i experimenten. Ja, de har slutat nästan bubblade, men man ser lite grann. Det är lite längre. Och där ser man. Kolsyreisen som ligger och bubblar. Ja. Så då körde vi en Health Potion, en Mana Potion, och sen försökte vi få den här lite mer lila färget som en Revenation Potion, men det var tyvärr för de som är spelnördar. Så, men här är alkoholfri. I det så är det alkohol i. Jag känner att jag vill ha någonting. Det vill jag lova. Här var det alkohol i. Var alkohol i den? Jag tror inte min smakar så stark.
Det här smakade ju... vad heter den? Hawaiian Tropic. Den här Sunlotion. Nej, det var ingen otäck alls. Det var rätt god. Pina colada-stuk i väldigt touch. Jag säger det, Hawaiian Tropic Sunlotion. Solskyddsfaktor 25. Jag är sur! Vi har också beställt in en ölbricka kan man säga. Ja, det här var gott. Men den var sur. Ja, fan, nu börjar det bli surt. Fan, vad surt det var. Nej. Jo. Vad surt. Då har de en specialbricka på... Ja, vi kanske ska göra så här så du hörs. Ja, nej, men jag tror vi hörs rätt så bra. Du tittar på... Röstmätaren. Ja, men vi får ju då 8 öl på ölbrickan. Ja. Och alla är då från Lervig, som är norsk bryggeri. Men annars här på Steampunk så har de ju mycket roliga, spännande grejer som ni ser. Ja, för den som tycker om surt. Och vill du ha gin och tonic så tror jag att de har 1 eller 2 eller 3 att välja på i alla fall. De kan säkert hitta ginen som passar dig. Men tänker på att de har typ 3 gånger, vad kan det vara? 500 sorter. Det är inte omöjligt. Ja, säkert något sådär. Men jag skulle säga 5 gånger 1,5 meter kyl med bara gin. Eller någonting. Mycket. Jag vill säga att vi gjorde en inventering och kollade hur mycket olika saker vi har i lagret som vi har tänkt att ta i något avsnitt eller något annat. Och det bleknar ju om vi slår ihop all öl och all cider och all sprit som vi har köpt. Ja, men fortsätt prata du så ska jag räkna cider. Så slår ju det vårat lager av allt i bara gin här. Ja, men det är ju... 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 25, 23, 24. Sweet wheat, tasty juice. Jag ska kolla lite så. Det är sådär. En sweet wheat är första. En tasty juice. Sen vi kollar vilken som är sursanken och skärpsyra bara. Det var sweet wheat och tasty juice. Ja. Så de här ska vi kolla liksom vilken. Ja. Det var 24 sidor. Tredje är pärlsvin. Den. Pärlsvin, det är den. Så har vi... Nu har du blandat om ordningen. Nej. 2 F3. Nej, jag flyttar den dit. Ja. Och där har vi Symfoniken. Vilken sa du? En Symfonic, en dubbellipa. Ja, då är det den. Och då ska vi ha någon annan där. Dubbelbock. Det är not nice. Vad fan var den då? Där. Ja, då är det den, ja. Konrad. Och fribindstout. Och vaniljebil. Ja. Toppen. Jättebra, tack. Ja. 24 sidor i den här. Med bara gin. Och tonic. Och förlåt, gin och tonic. De har använt det stora, tydliga typsnittet också. 24 sådana sidor. Och nu har vi... Ska du vinkla ner kameran? Så har vi Lervig provning. Ja. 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 Jag tänkte att vi
Vi sätter oss och provar lite här och sen kommer vi tillbaka om en liten stund och summerar läget lite. Så får ni se om vi är fulla. Innan det blir dags för att... Brewdog? Ja! Ja, nu är vi på Brewdog. Brewdog. Då har vi lite... Jag ska bara fota en sak här. För det här ser starkt ut. Men gott. Är det Kristi Brewdog? Nej, en annan. Det här ser starkt ut. Ja, jag tänker hugga in det. Ja, Brewdog. 4 vingar. Starka vingar. De är inte knastarka. Det är bra. Bra drag i det, men... Det är bra att hetta på dem, men de är inte fånigt starka. Inte topstarka på något sätt. Nej. Lägg still. Det hjälper inte att de kommer direkt från fritösarna i tokvarma, men det är en annan sak. Det är bra. De har lite collabfest där också. Så att de har lite olika collab-bryggerier runt om från världen. Jag har tagit fram lite olika. Men jag tog faktiskt en Collective Arts. En ren Collective Arts. Det här var ju starkt. Det här är inte starkt, kan inte tappas. Jag klarar inte av att styrka så länge. Alltså de var goda. Ja, jävlar. Franks är helt okej. Och den här såsen då, vad var det? Den har en liten sting i sig, men det är inte så att man ramlar omkull. Fine. Ja, men det här är sista anhalten. Och så vad tycker vi? Ja, då får de ju svara på när vi är på väg tillbaka, när det är för sent. Ja, men so far så har det varit bra. Ja. Vi har gett, vi har en lampa här som lyser, men vi får se om vi kanske hittar något litet ministälle precis vid stationen eller någonting. Jag vet inte om vi hinner, vi har bara typ 1,5 timme kvar. Ja, men det här är ju snart klart. Vi har ju bara en öl till som finns på ikväll. På Brewdog som är spännande. Ja, det var ju sant. Men so far so good. Ja, det här... Vad var det man fick här då? Var det majonnäs i den här? Ja. Kryddig majonnäs. Nej, men vi har ju varit på Gyllene Prag. Stationen är Steampunk och här. Det har varit en trevlig dag. Ska man vara elak så är väl det här kanske det sämsta stället. Jag tycker de andra var mycket trevligare att sitta på. Alltså Brewdog Bar är i Brewdog Bar. Det är lite som McDonald's. Det ser likadan ut överallt. Ja, men jag kan tycka att det beror lite så här. Här kan man sitta och summera saker på ett vettigt sätt. Man har mycket yta. Ja, absolut. Det är ju trevligt. Inga pretensioner. Det är lite skillnad på till exempel alla andra ställen som har varit som är liksom packade. Ja. Så. Nej, bra drag. Trevligt drag. Inte överdrivet på något sätt, men... Det är någon som har en kycklingkorv. Jag har käkat 2. Hallå där! Det är 3 per person och sen är det extra. Hur många har du käkat? 3. Du har käkat 2. Du ska ta din 3:e och så har vi en extra. Ni får köra sten, sax, påse. Jag vill bara att vi tar varsin. Nej, men ni får ju köra sten, sax, påse. Nej, det behövs inte för det. Jag kan ta det. Man får gnugga lite här bara i det gottiga. Ja, den lilla halvan eller stora halvan? Det spelar ingen roll. Ta det bara. Det var bra drag. Jag tyckte det var bra hot wings. Jag har blivit väldigt insnöad på
kycklingvingar. Ja. Men vad var det för sås där? Franks hotsås. Okej. De hade ju 3 olika, så jag tänker nästa gång kanske man provar en annan och så vidare. Men jag tyckte bra drag. Bra hetta. Inte för stark. Ja, men det är ganska lagom. Man känner att det är starkt, men man känner inte... Det är lite känsligt att vara starkt dock. Men just nu är man. Jag vet inte varför. Men jag vet ju att tidigare hade du tyckt att det här var... Nej. Denna mjölk, ja. Och jag hade suttit så här... Vi har gått lite olika mot varandra där efter coronan. Utom en museum. Ja. Men... Jag tror att det bara finns en. Ja. Och det är ju naturligtvis syfilis. Ja. Nej. Kondylom. Ser vi om den där då? Ska vi skicka ett varv? Vad är det där? Det var... Den här passar inte så bra till Hot Wings heller. Den där passade väldigt bra till Hot Wings. Men den här... Tänk den här när du ska svarta strupen. Det var inte riktigt rätt. Den var bättre svarta strupen. Ja. Den var inte bra till Hot Wings. Nej, jag säger, den jag tog var ju fantastisk. Den var bättre. Ja, det där var ju den bästa. Ja, men dra fingrarna på den här såsen så tar du inte det där. Den var inte bra någonstans. Alltså, som öl, absolut. Men som till Hot Wings. Då har vi vinnaren här. Det är ju fan att man ska ta rätt varje gång. Jag gillar den här. Den funkar bra till det. Men den var helt okej. Den här var helt... Nej, den var bäst. Jag tycker den här var bra. Den här var helt okej. Den här var helt bra. Varför valde du den? Det var det som Så är det, du kastar sin brasklappare. Ja. Joel hade ju tänkt att stout funkar bra till. Så jag tar den här cheesecake. En gammal klassiker. Det var ju en digital variant. Nej, men fantastiskt trevligt. Det här är någonting som vi skulle kunna göra i fler städer. Säkert samma stad igen. Vi har ju bara tagit Vi har gjort en pissfett här i Göteborg. Ja, så är det ju. Men vi kan inte göra... Vi får åka ner och köra en lång helg. Så torsdag till söndag. Passa på att klippa lite olika ställen. Kanske gå på en mässa samtidigt. Lite så här, så att man liksom gör mycket av det. Jag skulle nog säga snarare så antingen åker man ner och gör en helg av det. Eller så gör man så att man går på en mässa. Alltså, ska du ha en mässa i, den representerar ju inte staden, det är bara mässan i sig. Ja. Så jag tycker att det är lite antingen eller. Ska vi ner på... Jag vill åka ner torsdag kväll, gå på mässan på fredagen och sen så kör du lördagen ute på stan och sen söndag åker man hem. Ja, för jag tycker nog hellre bättre att åka ner en helg. Åka ner fredag, ta något ställe. Sen kör man hela lördagen på olika ställen. Utan någon mässa. För det, då får man ju lite mer vad är det som händer i staden när det inte är mässor. Ja, nu har vi liksom lite så här som vi har nu. Varje ställe har lite tap takeover, lite specialgrejer på grund av mässan. Vilket är jätteroligt för oss som är här nere. Men hur ser det ut när det inte är mässa? Det är lite där man kanske är nyfiken. Eller jag är nyfiken på mer. Ja. Då måste vi kolla, när är det inte mässa? Ser du hans svettpålor i ansiktet? Han tyckte det var starkare än vad jag tyckte. Nej, men det är ju varmt som satan här inne. Nej, det är det inte. Nej, det är det inte. Jag svettades ju redan när vi kom in. Ja, men jag har min tröja på mig. Jag brukar vara den som svettas mest för att det är varmt. Du har svettpålor i ansiktet. Det roligaste i så fall är med tanke på att den som går starkast
minst av oss tre normalt, det är jag. Ja, normalt sett ja. Om vi hade spårat tillbaka typ ett år eller ett och ett halvt år så... Jämt. Jag är aldrig alltså, jag tycker om starkt. Älskar starkt, speciellt när jag är sjuk. Är förkyld. Så just att det rensar porerna så pass bra. Ja, men du känner ju ingenting om du är förkyld eller sjuk. Jo, du känner inte starkt. Men du snårar ut allt. Det rensar det på något sätt. Det svettas ut någonting. Det släpper i bihålorna. Ja, men bihålorna får liksom en... Så mannen tycker att ni ska gå till Brewdog och köra lite starka hot wings och snora ner er. Det är det han säger. Ja, eller hitta en riktigt bra indisk restaurang och ta om det är så att ni är sjuka Vindaloo. så äter riktigt stark mat. Det är det jag säger. Jaha, så man ska inte gå i Brewdog. Okej. Inte om du är magsjuk, för det är en helt annan då säger jag inte släpp ner lite. Det är andra hålor som töms. Det är inte bihålorna. Men för att summera lite grann i alla fall under dagen. Vi kanske spelar in det på tåget, inte vet jag. Men det har varit skitkul, jävligt trevligt. Blinka lite så här, beroende på... Ska jag kolla vad som händer om vi släcker? Men sluta. Man bara gnager av den här kabeln. Ja, nej, men det har varit en jättebra dag. Vi har druckit en god öl. Trevligt sällskap. Bra ställen. Prata inte till micken, prata till. Hej. Pratar du till tittarna istället? Fall det någon som ser den lilla konstiga svarta saken. Det var ljudupptagningen som ligger där. Trevlig kväll, trevligt sällskap. Bra ställen. Det var kul att åka in. Men lite som, vem var det som sa det? Utan andra ställen så det här kanske var det mest ordinära stället. De andra har varit lite olika. Det tråkigaste i jämförelse. Ja, men det måste vara ordinära. Ja. Alltså, men så är det. De andra var ju kul för att de har vi aldrig varit på. Nej. Brewdog har vi varit på, inte just i den här stan, men Nej. som sagt, det är som McDonald's. Har du varit på en Brewdog bar har du varit på alla. Ja. Kanske. Jag har bara varit här. Jag har varit här en gång tidigare. Jag har inte varit på någon annan. Men jag tycker nog snarare så här att jätteroligt ibland att gå runt på de här olika ställena som vi var. Där det är jättemycket folk. Det är så skönt att gå runt till ett ställe som är lite lugnt. Ja, det är lugnare här och där. Ja, och det är inte samma volym. Absolut. Alla ställen vi har varit på har träffat jättemycket trevligt folk. Ja. Här så är det lite mer... känns nästan lite svenskt. Här får man vara i fred. Ja. Norrlands guld, om du vill vara dig själv på sådana. Ja. Och så är det Brewdog bar, om du vill vara för dig själv. På de andra ställena har vi fått frågor hela tiden. Ja. Som nu när vi var på Steampunk så träffade vi en jättetrevlig kille som hur länge snackar vi? En halvtimme någonting med honom. Snackar stout hit och dit. Astrevlig snubbe. Men det kan ju vara skönt att komma till sånt här ställe där man kan bara slappna av också. Ja, men här var det, nu valde vi också ett sånt bord. Ja, absolut. Vi ska inte säga att vi ska inte dra alla Brewdog-folk över en kant. Hade vi kanske satt oss lite tydligare och öppnade att vi spelar in och sånt där. Så kanske saker och ting hade hänt. Sen är ju klockan 10:05. Ja, så att ger vi det här stället... Det har ju inte hindrat de andra ställena. Nej, men jag menar, ger vi det här stället en timme eller två så kommer det kanske vara knökfullt här. Ja. Det vet vi inte. Ja. Men jag skulle säga så här att är det, oavsett om vi tittar på klassen på ställen så säger jag skulle tänka mig att vi skulle kunna göra en sån här grej hemma i Örebro. Kanske, och sen kanske dra runt till lite mindre ställen också. Dra till Karlstad. Ja, vi har ju hört ryktas om att Lindesberg skulle öppna. Dra förbi Lindesberg och ner Hallen och sen så även kolla lite andra ställen. Så det var ju väldigt roligt. Vad hittar du för någonting? Jag hittade Colabfest underlag. Ja. Jag bara såg att de stack upp. Det var lite Colab som vi drack här ikväll. De har ju Colabfest. Ja, men det är ju de här vi dricker. Ja. Jag dricker öl.
Skål. Det är Som omväxling. Vad heter den? Jag kommer inte ihåg. Ja, vi får kolla på... Nummer 2 på menyn. Just nu. För nummer 1 var slut. Ja. Och han dricker nu... Nej, du dricker nummer 3. Jag dricker nummer 2. Du dricker Monster. Jag dricker Monster. Vad heter det? Monster. Det var inte ens med på menyn. Nej, för Jo, det fanns längre ner. Ja, men det var inte bland de... det var inte med i Kolan-fest. Nej, inte kolla. Men det här är från Collective Arts. Och det brukar alltid vara bra. Och det var det ju också. Ja. Så det är Collective Arts, Kanada. Hatten av, som alltid. När ni levererar bra grejer. Ja. Katten av. Nu tog jag upp telefonen och sitta öl. Men fortsätt prata om det. Nej, jag tänkte bara säga det att vi får hoppas på. Kommer de att servera grejer här för fullt? Ja. Jobbar och sliter. Jobbar och sliter. Syns inte så mycket när vi sitter här, men... Fantastiskt. Är det ljus kanske? Tack snälla. Sen om du inte ställer en knapp på den... Ja, just med kameran. Ingen fara, men tack ändå. På assistans i ljudsättning. Fantastiskt bra. Frågan är... Filma i motljus. Men Aldrig bra idé. någonting som jag absolut kan rekommendera. Jag behöver inte välja de starka, men hot wings på just Bruggo är riktigt gott. Men du dricker en Good Monster. Ja. Och du drack en Twister Shout. Ja. Som var en Sour Fruit Berliner Weiss. Och jag dricker en Sorbeto Orangiallo Grapefruit IPA från Hollowstone. Det där var från Stewart Brewing och du drack en från Collective Arts. Och sen så har vi vi skulle beställa en cheesecake, någonting som var slut. Ja. Men vi får väl egentligen göra så här att vi får se om det är så att vi gör någonting på tåget. Det beror lite på hur mycket folk det är och hur trångt det är. Ja. SJs bokningar kan man inte riktigt lita på alla gånger. Och sen Om vi kommer hem överhuvudtaget. Det hoppas jag. Det gör vi. Vi får springa. Det kan ta tid, men vi kommer hem. Vi får putta på tåget. De löser det, men däremot så kanske vi får vi kanske hittar något ställe på vägen. För att vi kanske drar någonstans ganska nära station. Ja. Kanske tar den sista ölpubben, kanske lite mindre känd. Kanske bara någon gastropub eller divebar. Ganska nära som bara har vanlig bärs. Då kan vi se lite något sånt. Det måste ju finnas en stationspub. Något sånt. Då kanske vi kör Men då kommer vi förmodligen bara fota, tror jag. Jag vet inte om vi hinner ta upp kamera och grejer. För vi har 1 timme kvar till tåget. Yes. Så vi får se om vi hinner filma mer. Men om inget annat. Det beror på. Men om inget annat så säger vi tack för idag. Och kul att ni kunde vara med oss i Göteborg. Och du har väl efter det här, den här dagen. Ja. Vi kommer ju lägga upp det här live. Så kommer du väl summera dagen lite också. Ja, ska jag försöka klippa ihop det. Jag vet inte om jag kommer hinna det just idag. Ja, men du pratar lite om att du ska prata om det i din systerpodcast. Ja, men precis. Ja. Så just därför vet jag inte om jag kommer hinna klippa det här idag. Det här kommer ut när det kommer ut. Det är färdigt. Du kommer prata om det i en podd som heter Gubbgrubbel. Ja. Kommer vi prata om resan som gjort här idag. Ja. Och då söker man bara på YouTube. Eller är det Podbean eller vad heter det? På Spotify så söker man på Gubbgrubbel så hittar man oss. Ja. Men finns ni på YouTube också eller? Ja, några enstaka gamla avsnitt finns på YouTube som ljudfiler bara. Men kör ni live eller är det bara ni spelar in och sen så lägger ut det? Vi spelar in och lägger ut. Vi kommer väl nästa vecka borde det bli som att vi släpper det avsnittet. Ja. Spännande. Så de som vill höra lite summering och... De som vill höra vad Hagge tyckte. Ja, sen Hagge summering tillsammans med hans kompisar. Så checka in Gubbgrubbel
Så vet jag inte, vi får se lite. Jag vet inte om jag är... Om du ska vara med som bisittare? Nej. Jag har gjort något inbrott någon gång. Och det kan bli den här kvällen. Vi får se lite, det beror på mycket utåt på det när tåget kommer fram. För jag har sagt att jag lovar ingenting. Jag kan inte, jag ska på en annan ort. Men tanken var ju, vi var ju alla inbjudna från början. Men du skulle hoppa av på en annan ort. Och jag vet inte hur trött jag blir. Men jag tänkte att det märker vi när vi kommer fram. Vi kan se om vi kan få galopp av den sista kollaben och sen röra oss. Ja. Skål, det är bara jag som har kvar. Skål så länge.